Donald Trump lovar sänkta bolagsskatter för tillverkning inom USA. Många frågetecken återstår samtidigt som Kamala Harris lovar höjda skatter. Malin Ekman, EFNs USA-korrespondent här i studion i Stockholm. Väldigt roligt, ska jag säga. För varje nytt utspel så får vi en ny pusselbit i den ekonomiska politiken som väntar. Vi får också nya frågetecken. Precis. Så Harris verkar experimentera lite fram och tillbaka och se var hon vill positionera sig. Det är lite oklart var hon själv står. Hon har tagit både av Bidens och av Trumps skattepolitik men verkar nu försöka finna en slags mittenväg där hon då inte går lika långt som Biden vad gäller att beskatta realiserade vinster. Så att Istället för 39 så föreslår hon 28. Väldigt intressant, tycker jag. Det är mindre dramatiskt, alltså kapitalskatter på realiserade vinster, men det är betydligt högre än dagens nivå på 20 Så det är en... Klass... 40-procentig ökning. <laughs> men, men, men en klassisk vänsterpolitik kan man väl säga, När man beskattar de rika. Det här avser människor som tjänar eh, mer än en miljon dollar om året. Klassisk vänster, med mjukare än Biden. Precis. Det är... Hon har lite svårt här retoriskt. För var hon ska ställa sig... Om du tittar på konventet som jag var på i Chicago så var det väldigt mycket fokus på att beskatta de rika. och Man försökte eh, sätta sig själv i kontrast till Donald Trump där och säga att han bara ville hjälpa sina miljardärsvänner. Eh, så, så å ena sidan så vill hon eh, liksom visa att hon är demokrat, vänsterdemokrat i det avseendet eller alltså att hon håller med partiet samtidigt som hon då inte vill gå så långt utan också flirta med, med näringslivet. Och Det sägs att, hon har, att hennes kampanj har nära band till höjdare i, i den amerikanska företagsvärlden. Och det märks i det här, kan man säga, att det är ett, äh, en sorts kohandel ser det ut som från utsidan. Jag kan vi tillägga att hon har yeah. kopplingar till Silicon Valley också mm. till de här stora techbolagen. Vä väldigt spännande dragkamp kan man tycka mellan vänsterpopulism, stora bolag som börjat vika av åt Trump-hållet, och någon slags hygglig mitten. Hur, hur rustad hon att hantera den här dragkampen, tror du? Just det att hon inte riktigt vet var hon, var hon själv står i varje fall inte kommunicerar utåt, Ge intryck av att hon inte är någon liksom politisk visionär eller att hon, att hon inte riktigt vet vad hon själv står utan snarare är intresserad av att, av att vinna valet och så tar hon den politik som hon tror leder till vinst. Och det tycker jag att man, man ser i det här, att hon dels då, eh, kopierar delar av Bidens politik men inte går lika långt, och samtidigt då att hon har kopierat delar av, av Trumps vad gäller till exempel det här att slopa eh, skatt på, på dricks. Men också att hon pratar om att, eh, att sänka skatten för, eh, för eh, liksom medelinkomsttagare vilket är något som, som är regel mer konservativt att prata på det sättet och som också Trump gör. Vi ska droppa lite mer skattesatser och procentsatser alldeles strax när vi pratar om Trump. Men känslomässigt, då? Det här låter ju som en politiker som vacklar lite grann. Hon är fortfarande oprövad och kommer ur någon slags smekmånad nu. Finns det anledning att vara orolig om man hejar på Harris? Eller orolig för hennes vinster? Eller vad man ska säga. Jag tror att den stora frågan är ju hur länge den här smekmånaden består. Jag skulle säga att den fortfarande pågår. och om hon lyckas fortsätta undvika att ställa upp på intervjuer. Hon har bara ställt upp på en hittills, vilket är förstås anmärkningsvärt också med tanke på att hon inte har presenterat sig för väljarna under ett primärval. Så det, det där blir intressant att se. Hur länge kommer media, alltså nyhetsmedier, att acceptera att hon inte ställer upp? Och Hittills så verkar man ganska tolerant mot detta för en politiker ganska ovanliga beteendet. Donald Trump var ute igår och föreslog ett, en rejäl sänkning av bolagsskatt för bolag som tillverkar saker i USA. Det låter väldigt mycket som Donald Trump. Det var väldigt mycket Donald Trump också i retoriken, att det var svårt att få riktiga detaljer ur vad han ville åstadkomma. Och hur. Det finns många frågetecken i det här. Donald Trump förblir sig själv. Någon reflektion kring hans prestation och ekonomiska politik just nu? Den känns ju mer förutsägbar än Harris. Mer enlig kan man säga. Och mer, mer intuitiv. Det är tydligt vad han vill göra. Att Han vill stimulera ekonomin genom att sänka skatter och hon vill göra lite. Hon vill gå lite båda vägar och prisa flera sidor och intressen i det här. Jättespännande. Någonting du håller koll på lite extra i kampanjen den närmsta tiden? Det är ju debatten den tionde. Tror du vi får mer ekonomi då, eller tror du vi får mer känslor? Jag tror att det blir mycket av båda. Med det säger vi stort tack, Malin Ekman, för att du var här. Stort tack också ni som kollat.